Där. Alltså, inte över gräsmattan då. En huggorm uppenbarar sig. Nu kommer den ner. Oh, där är han, där är han. Ja, du ser, han är så här lång. Ja, nu vänder han. Oj, vad fin han är. Ja. En huggorm smyger där. Och nu ska vi se om hjälten från vildmarken kan fånga den i en gul hink. Nu går den ut där. Ska jag stå här och tjoa, kanske han vänder igen. Ja, nej, han är här nu. Ja. Han ska ha en sån där knipsare, en sån där hand. Ja, han är jag där inne. Jag att jag får skaffa en sån där. Ja, jag tror det är god idé. Du vet vad jag menar, va? Du har tagit flera redan, menar du? En lång med knipsare, sån där handikappknipsare. Det är inte så lätt. Oh, oh. Jag har hört att de kan hoppa över 4 meter. Ja, ja, visst. Jäklar, vad snabba det. Ja, de är väldigt snabba. Åh, oh, nu har jag läxen. Åh, oh, oj, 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 oj. Hjälp, hjälp. Men snälla någon. El Ormo Grosso. Hjälp. En hjälp. Du får helt enkelt få en sån där. Peta i den där istället, ja. Ja, nu, han var nästan i, du. Ja. Oj. Oj. Oj, kommer han inte ut nu? Tror inte han kan hoppa? Nej. Oj. Inte ska du väl stoppa den i Gunillas säng, va? Nej. Oj. Oj. Men lilla Ulla. Oj, jag är livrädd för honom. Ja, jag får filma den lite. Ja, ja, vilken fining. Ja, ja. Oj, oj, oj. En ormo. Du är säker på att han inte kan hoppa nej, ut? Nej. Kör med båten över till Borne och lägg den där. Ja, jag körde bort till Gullmarsberg gjorde jag. Gjorde du det? Vill du ha ett lock? Vi har ett lock till en hink som kan ligga på lite lugn. Jag har en annan burk. Aha, det. Eller en annan hink med lock på. Du får inte glömma att de är fridlysta. Det är väldigt sällan. Det är inte många jag har du sett ha. I mitt liv. Jag är livrädd alltså. Ulla agerar rädd här, väldigt autentiskt. Ja, men där satt vi ju bara Eva och jag. Då säger hon alldeles kolugnt. Titta, här kommer det en huggorm. De zigzagränderna. Tack ska du ha. Det var bra. Var har du din säng nu då, Björn?